Från luften utsätts vi sedan några år för en invasion av pälsängrar och deras kusiner fläskängrarna. Det rör sig om små flygande skalbaggar som under sommaren tar sig in genom de öppna fönstren. Genom ventiler, genom alla öppningar och springor. Så här ser pälsängellarven ut. Den äter skinn, ylle, ja till och med linne. Och det här är fläskängellarven som med förtjusning sätter i sig fläsk, kött, pälsverk och skinn. Och här ser vi resultaten av ängrarnas framfart. Även malen, den gamla välkända fienden, är luftburen. Spåren känns igen. För alla insekter betyder kask och snabbradar förintelse. Garderober, skåp, skafferier, lådor och alla trånga skrymslen besprutas sedan de först blivit grundligt rengjorda. Glöm inte hörn och golvspringor. De vädrade och välborstade kläderna besprutas. Håll snabbradar på en halv meters avstånd och låt kläderna lufta en stund innan de hängs in. Kask och snabbradar ger långtidsskydd, ungefär ett år. Använd den moderna kemins försvarsvapen mot skadeinsekter och slå vakt om hemmets textilier.